Alltså man spelar en baktryckande video. I dagens video ska jag visa dig varför Roblox suger. Varför Roblox suger, ja. Så, ja, jag tycker att vi ska testa att köra ett spel. Vad fan, alltså okej. Vi kör... vad ska vi köra? De har ju gjort lite uppdateringar av det. Vi söker på simulator. Simulatorspel. Oj, vad är det här? Candy Corn Speedman Simulator. Ska vi testa den här? Eller jag vet inte. Nej, det låter lite bra. Vi testar den här. Ska vi? Build Tower Simulator. Vi testar Squid Build Tower Simulator. Eller nej. Vi testar den här. Candy Corn Speedman Simulator. Kolla hur många passes det finns. Kolla hur många game passes det finns. 999 Robux. För 3 gånger Pet Cloner. Och 699 Robux för Instant Open. Så att ett ägg öppnar extra snabbt. 699 Robux. Och Instant Golden Open typ. 2x luck, 399 Robux. Ja. Vi kollar vad det här är. Gud. Hjälp. Okej. Vi testar här. Jag håller på att bara starta Robux, men jag har inte kört det på länge. Så vi testar det här. Speedman Simulator. Vi kollar vad det här är. Choose quality. High quality antar jag väl, eller va? Nu är jag väl inte starta en race. Ja, jag vet om det inte ser så bra. Ja. Jag vill inte starta en race i alla fall. Vad ska man göra? Åh, det är så många saker som har start here. Okej, start here. Wear blue shoes. Oh, kolla. Jäklar, nu kan jag inte. Blue shoes 3 gånger. Oh fan. Ta bort det där, tackar. Så Speedman Simulator, det där ser ut som snabba skor. Equipped your first shoe, eller? Va? Oj. Okej, nu fick jag typ några saker. Okej. Då gör jag väl bara här igen. Kan jag ta 2? Nej, jag kan bara ta en gång. Okej. Vi börjar med regular shoes då. Okej, jag fick lite mer speed eller vad det är. Vi kör här en gång till då. Och då kommer jag lägga anledningar varför Roblox suger. Och varför jag inte kör andra spel i beskrivningen. Men Minecraft tycker jag är jättebra och roligt. Vi testar här. Regular shoes. Okej. Det är så många saker som händer så jag vet inte vad jag... Kolla bara på det här. Tjock Dominus 1. Sen 2 eller 99 Robux. Alltså allting. De här spelarna har så mycket typ. Ja, det är svårt att förklara. Alright, ska vi se om vi kan dra 2. Oh, nej, det var en. Vi kan fortfarande bara dra en. Okej då, men det finns ju koder i det här spelet. Så en kod är typ like eller någonting. Eller like, thank you for 69 000. Alltså hur många personer har kört det här spelet? 2400 spelare just nu. 138 000 gillar. Och 36,5
8 miljoner har testat det här. Herregud. Det här är crazy. Jag tänker att vi faktiskt hoppar in i ett annat spel. Okej, jag vet inte vilket spel vi ska köra nu. Den här spelen körde jag jättelänge sedan. Fråga inte varför jag körde det där. Men okej, vad ska vi köra nu? Vi ska köra... De har gjort en Arsenal-grej. Här. The Mimic. Och sen finns det Piggy. Jag vet inte vad vi ska köra. Jag kommer testa Hide and Seek Extreme här. Då. Åh, oh, gud. Okej. Okay. Vi kollar vad det här är. Kolla, hur många game passes har det här spelet då? Oj, det har inte jättemånga, men några har det. Oj, oj, oj. Okej. Okay. Det här är att man ska gömma sig från it. Så ja, jag ska gå, jag måste bara sluta med läsa först, för jag är väldigt sjuk. Men vi kollar det här, det är bara en sekund kvar typ. Okej, vi testar en match. Ja, vi kollar vad det här är. Okej. Vad blir det för map då? Kolla, select a map kostar till och med Robux. Nu kostar bara 6 Robux. Men att selecta map, det är liksom... Varför kan man inte bara göra det för pengar, för lite pengar eller någonting sånt? Liksom, selecta map, vi är ju inte gjorda av pengar, Roblox. Vi testar... Okej, håll ni it då. Så inte clownen ut, men ja. Okej, vi ska gömma oss då. Vi går upp här. Vad ska vi gömma oss? Jag tror att jag kommer gå upp för den här cykeln kanske. Eller? Kommer jag? Ja, okej, jag går upp för den här cykeln. Oj. Jag vet inte var jag ska gömma mig. Det finns... jag tycker att man ska få mer... mer tid. Nej! Oj, vänta, va? Oj, det var typ 14 sekunder kvar. Oj, skynda dig. Nej, jag vet inte var jag ska gömma mig på riktigt. Nu får jag gömma mig någonstans. Ja, jag vill gömma mig där, men det är jättedålig inställning. Jag gömmer mig bara här då. Vid lådorna. De var redan hittade. Det var snabbt. Inte där! Oj. It är där. Jag ser inte han längre. Kom igen. Vi går upp här. Kom igen. Inte där. Där är it nu. Här uppe kan vi gå, eller? Oj, jag vet inte. Nej. Vi går här, okej. Okay. Oj. Jag vet inte vad jag ska göra med mig. Jag är med den här koppen eller vad det är. Okej.
Vad it nu då? Vad gör jag? It, where are you? Okej. Okay. Ja, jag vet inte vad det här är för jämställd. Ah, ja, okej okay då. Ah, ja, det var i alla fall det för dagens video allesammans. Tack för att ni kollade och vi ses i nästa video. Hej då!